Hej och välkomna till en ny liten vlogg. Jag har precis åkt från förskolan, klockan är 20:01. Jag har handlat lite grann för vi har inget toapapper hemma. Och så behövde vi disk, refillborstar, jag behövde tejp, lite tacos till fredag. Det är bara tisdag och vi handlade i söndags, men jag tog allt det där nu. Det är pissjävla varmt. Och det är skönt, alltså vi fick ju snö i helgen igen, eller när det nu var i fredags. Så egentligen ska jag inte klaga, bilen visar 20. Det står 16 grader i telefon. Så det är varmt. Nu är jag på väg hem till Andreas, han kommer att hjälpa mig att bära. För vi köper ju allt sånt där stort toapappers, liksom 34 pack. Och det är handtaget liksom där, och påsen är tung. Och jag har hämtat ut paket till han och skickat en bok som jag har sålt. Så. Gud, kom igen. Herregud. Så att alltså klockan är inte ens 1:30 och jag har resten av dagen. Igår så jag diskade, lagade mat, jag skrev klart en uppgift. Vi ska lämna in 3 stycken på 500 ord. Sen har vi en presentation, sen har vi terminssammanhållande arbetet. Så jag tänkte att jag kanske skulle få klart en till sån här 500-ringsord. Om jag har några observationer som jag tycker är bra och funkar. För jag är inte klar med alla observationer än heller. Det ska ju användas i dem. Men de ska också sen användas i det terminssammanhållande. Så jag lär ju göra jag har inte gjort. Man ska göra minst 3 och jag har inte gjort det än. Men jag har ändå någonting som jag kan använda i den här lilla uppgiften. Jag försöker få klart det. För jag märkte nyss att jag har tagit åt mig jobb. De veckorna som vi ska skriva det arbetet. Jag är ledig en vecka innan. Sen har jag tagit åt mig jobb. Just det, jag och min handledare pratade om det i morse. Fuck. För det är ju vecka 22 och 23 som jag ska jobba. Nej, hur blir det? Ja, och vecka 21 har jag skrivit. Ja, vi pratade om vecka 24. Never mind. Det är så många veckor nu. Men alltså jag ska ju gå den här kursen. Vi har inte fått någon svar än heller. Men jag antar ju att jag har kommit in på kursen. Jag har sökt in några stycken. Med den här barnlitteraturen. Och då sa ju de i förra, som hade gått i förra året, att man fick alla uppgifter. Och sen hade man sommaren på sig. Och det är ju superbra. För jag har ju tagit åt mig massa jobb. Vecka 22, 23, 25, 29, 30, 31. Så det här kommer ju bli jättebra. Och Andreas är ledig 28, 29 tror jag han sa. Och så hade han tagit, för då stänger hans jobb. Men så hade han tagit ledigt vecka 27 också tror jag. Så då är jag ju ledig. Så jag känner det var inte. Men i alla fall, han åker ju vid 2:30 ungefär, klockan är 20:01. Så att jag ska skriva lite på det. Jag tänkte att jag skulle redigera del 2 på Ullared. Det var min tur. På Ullareds video. För jag är ju, alltså, när man lägger i för många klipp eller att den blir för lång, så hackar liksom själva programmet. Så att ibland när det är liksom för lång video eller för många klipp, så kan jag redigerar inte liksom se. När jag trycker på play och vill titta, så hänger bilden liksom inte med. Så att ibland vet jag inte ens vad jag har redigerat eller hur jag har redigerat. Men jag ska i alla fall göra del 2. Sen är vi halen kvar, för det har jag och Andreas spelat in. Jag har redigerat en annan vlogg som var innan vi åkte till Ullared, som jag tänkte att Andreas skulle få göra en voiceover på. Jag vet inte om han har gjort det än. Ja. Lite så. Och sen har jag hållit på. För jag tog hem massa böcker i helgen. Såhär barnsång och barnrim och sånt. Jag tog hem sådana böcker. Och så har jag tagit kort på allting som jag vill ha eller använda. Så att jag har skrivit ut massa sånt. Vissa av dem där lär jag skriva om på datorn, för att det är så smått och då får det plats med typ 2-3 på samma sida. Men vissa har jag kunnat skrivit ut direkt, så att jag har redigerat dem så att man ser vad det står. Och sen skrivit ut ett gäng. Nu har jag kvar sångpermen där. Men jag ska göra en sagoperm också med
sagor. Jag har ju gjort en Flano-saga med bakarna Bruse. Den ska jag göra imorgon på förskolan. Och sen lite rim och såna här sånglekar. Så. Och idag, alltså, vi bor ju, höll jag på att säga, förskolan är jättenära en bondgård. Och de hade fått lamm. Så vi gick dit idag. Det var så fint väder. Så tittade vi på nykläckta lamm. En var född igår. Han stod på huvudet. Jag vet inte. De var jättesöta. Man fick klappa. Ja, det var så mysigt. Det var så fint. Oj. Men nu ska Andreas hjälpa mig bara. Nu blir jag så mätt så nu orkar jag inte byta däck. Vad sa du? Nu blir jag så mätt så nu orkar jag inte byta däck. Vilken tur att vi bara ska vara underhåll. Och lite support. Eller... bara lite support. Så heja, heja. Kanske hjälpa till lite sådär. Fint. Snällt. Jag är för mätt. Har jag ätit klart? Du var ju för mätt, sa du ju. Jag skojsar ju med dig. Jag skojsar du med mig. Nu har jag Andreas tröttat på mig. Vi ska byta däck. Nej, fan. Vi ska byta däck. Jag hatar det. Det är det värsta jag vet. Jag hatar allt som har med bilar att göra. Så. Jag har dragit mig i sängen. Och det gör vi jämt, men jag är så trött. Jag äter frukost, jag har gjort mig i ordning, jag äter lunch. För annars blir jag så hungrig där, då blir det inget kul. Jag skulle vikla på, så jag har inga bra kläder. Sen blev jag kissnödig. Så han gick. Han ska slänga sopor. Och så möts vi med min bil. Typ nu. Men sen ikväll ska vi äta på Freeze, så det blir bra. Åh nej, det här är någon på... Åh nej, jag har inte haft den här jackan sedan förra året. Här ligger någon barns, och det står namn. Åh, jag vet vem det är. Aj då, har jag nog mer? Godispapper. Okej. Det skulle inte ens regna. De har tagit bort regnmolnen i morse. Nu regnar det jättemycket. Fast varför står vi inte här och byter de här däcken? Sen i. Behöver du din påse? Nej, du kan låta den ligga någonstans. Okay.
Nej, var är nycklarna? Jag sa att du skulle lägga sig. Ja. Hallå, vad skit jag blev nu när jag bytte däck. Wow. Herregud. Gud, vad fint väder det blev. Ta i den då. Akta lacken. Men du får väl börja där. Vad gör du? Va? Ska du dra ut den här i grejen? Nu lär jag väl göra. Ja, hur då? Måste jag trycka? Du, nej, bara ja, öppna den så trycker in och så släpper du bara. Och så håller du i den. Aha. Håll i, där ja. 1,1 var det. Oj. Error. Nej. Ja. Det ska inte låta sådär. Ska det inte? Nej. Sådär ska det låta. Ingenting alltså. Ja, men vänta. Sätta. Tack. Nej, börja om. Öppna den. Och så stäng. Och så tryck. Jag trycker ju. Nu är alla däckbytta. Andreas är och kör in sina däck i sitt garage. Sen ska vi åka upp en på hans däck. Och eftersom det är så fint väder så åker vi tvätta bilen. Det skulle liksom inte vara så här fint. Och jag har velat gjort det, men när det är så här fint, varmt, blått. Så vi åker väl och gör det. Klockan är 10:02. Och sen 5:45 tror jag det, så har vi bord på Freaks. Den här nya, eller den kanske inte är så ny längre. Jo, det är ganska ny fortfarande än. Här är Borlänge. Så att, där ska vi äta idag. Det var en före Andreas till luften. Så att jag känner att jag står lite i vägen. Så att jag åker till biltvätten. Det är många som står i kö till biltvätten här. Så jag tänker att det kommer mycket folk så fort det blir fint väder. För det regnade ju just när vi stod väl på. Vi får se. Jag har faktiskt längtat efter att få städa, alltså dammsuga, plocka undan. Det är, alltså det är skräpigt. Det har varit absolut 1000 gånger värre en gång i tiden. Jag tycker ändå att jag kunde hållit det rätt så bra och fint här i bilen. Så. Men det är inte så många som håller med om det. In my family. Jag vet inte riktigt. Nej, det blir enkelt filt här nu. Jag vet inte riktigt vart jag ska köra in. Jo. Det gör jag visst. Nu ska jag in någonstans. Eller snart. Jag hade kunnat åkt in här, men jag borde kunna åkt in längre fram.
Jag kanske svänga upp här. Kan jag inte. Skylt eller någonting liksom som visar, eller en pil. Sväng in här. Nu ska vi se då. En ledning. Jag tar den på en gång. Det är Andreas som bjussar på det här. Men det är ju dumt att stå och vänta på någon annan. Så använder jag som en parkering just nu. Så. Vad fint det ska bli. Jag kan ju börja städa lite i bilen. Det lär jag väl kunna göra. Skulle haft en skräppåse. Vad fan. Nu är katsan här fortfarande också. Liksom. Alltså fan. Vad grejer. Stövlar och jackor. Det var väl onödigt. Den här och den lossnar bara. Resten här är ju skräp. Skräp, jackor, skor, katsand, solglasögon. Ja. Jag gör det så. Alltså nu är jag så jävla kissnödig. Men alltså det här, det är superdammigt. Det kan jag ju typ inte göra nu. Jag har inget sånt med mig. Åh, jag är så kissnödig. Jag måste... Alltså börja med att slänga grejer. Det som ska slängas och så. Det är någon annan här. Jag tror att det bara är en dammsugare. Men jag tror att han håller på med något annat nu, så jag vet inte. Min Pernilla Wahlgren klänning och mina Pernilla Wahlgren skor. De var så jävla sköna. Och alltså första gången jag klänning i år. Klockan är 5:30, vi har bord 17:15. Men nu är vi på Arkansas. För när jag kom hem. Jag kom hem för Andreas, jag var så jävla kissnödig. Så bara, det luktar kattpiss. Och så hittade vi det i soffan. Och det var länge sedan de pissade i soffan. Och då köpte vi den här urinary kattmaten. För Andreas tog dem till veterinären. Och de hittade de så här kristaller i kisset.
Sen har det varit bra. Vi har gått över till deras vanliga. Det har gått bra. Och nu var det kiss i soffan igen. Vi har ju det här skyddet på hela tiden utifall att det skulle vara någonting. Så att nu är Andreas in och köper urinary igen. De tyckte inte om den maten så himla mycket, så får vi väl se hur det går. Men de lär ju, alltså, blir det inte bättre eller fortsätter det, så lär vi ju ta dem lite av till veterinär. Så det fick vi göra innan vår date night. Dra av soffkuddar och så, tvätta. Nu är jag så hungrig också. Bilen är så fresh.